Börjar resan mot Otterbäcken. Det gör jag. Alltså, vad gjorde du då? Jag hakar fast i grillen och tillfrån mig, då drog jag det benet. Tjena. Den är klassisk där. Ja, en klassisk. En sån här ungdomsfason. Har du rätt skönt i bilen eller? Vart är du någonstans? Jönköping eller? Nej, strax utanför Örebro. Örebro? Jag har bott här 3 år. Örebro alltså. Fan, jag har varit Libro, ja. Ursäkta, vi skulle vilja ha en succémacka. Hallå. Hej. Sportex. Är det våran grupp eller? Nej, det är inte. Du är framme. Du är framme. Skönt. Lite Van Halen. På morgonkvisten. Då kommer man hit och så ser man i dörren. Är det här vårat låt? Åh, han hade Philadelphia Flyers. Hallå där grabbar! Hej! Hallå! Fan, vilket gemytet gäng! Jaha. Fantastiskt att se! Vi är i 3 år. Kul att alla dyker upp. Det har jag fan inte räknat med. Fritt fan då vi börjar Malta. Malta kommer bli jävligt viktigt idag. Det är där vi har vår styrka, tror jag. Jag står klart på pappret. Vad ljus Malt. Fast i realiteten är vi nog ganska svaga. Men tillsammans nu vi vara starka. Vilket brandtal. Vi får en film idag som kommer ut nu för någon slags musikvideo. Så fritt fram och filma hela jävla tiden. Mycket klippbilder och skit. Lite en julklappsutdelning. Ja. Vad fan är den då? Vi får se. Bra. Hade du som ut 68? 86? 68? 86? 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
Nej, jag har ju en klassiker annars. 84. Ja, ja, det är bra. För fan. Fan, jag fick inte, jag trodde jag skulle få över den här. Den här har varit in. Garpen går höger. Ja, det går bra. Då vill jag vara så så tål, går Tony vänster. Jaha. Albin ja. Hårda, hårt jobbande. Det är hårda. Vem byter? Martin där. Vem byter? Det känns som att det kommer bli en kul kväll. Jajamän. Och dag. Ja, jajamän. Är det ett sånt här blad per match eller? Per match, ja. Och så bara målskyttar. Ja. Skönt. Skönt. Med tre backar, två forwards, så lägga långt. Precis, och sen så får Albin aldrig byta. Nej. Ja, mitt. Garp, Mick och han mitt. Och han är mitt. Du är sist man. Och sen så byter med andra ord.